Då har vi äntligen avslutat den första deltävlingen av Gatubil SDS 2022. Daniel, vill du berätta, hur har helgen gått? Helgen har gått över förväntan. Jag tycker att det har varit en spännande helg med mycket som har hänt och stora framsteg bland förarna. Och fantastisk körning i båda klasserna. Hur gick tankarna när ni skulle lägga banan här på Elmia? Jo, men vi var nere och tittade på banan ihop med arrangörerna när vi fick tillgång till ytan och såg en jättemöjlighet att skapa en bana med både höjdvariationer, långsamma partier, snabba partier. Framförallt få till en ganska lång bansträckning på en relativt liten yta. Vilket genererar mycket transitions, det blir nya utmaningar för förarna och få se dem på lite ny miljö helt enkelt. Precis, det är ju en väldigt häftig bansträckning vi har. Du nämnde höjdskillnader, du nämnde även den här arenaformatet som vi har. Så det blir ju en jäkla show. Men hur är det för er som bedömare att döma på den här typen av banan? Det har både sina fördelar och nackdelar, absolut. Fördelen är bansträckningen blir lång och man har mycket transitions och partier på banan som kan göra det svårt för förarna är att det blir mer material för oss att kunna göra en bedömning på. Sen kan det absolut göra det svårare i hänseendet att det blir svårt att se saker för att banan viker av lite, det finns lite dolda partier och men där har vi ju kameravinklar till hjälp i de lägena. Så att, överlag bra. Vad är det som är viktigast på den här banan vad det gäller poängen? Stil, vinkel, linje, vad är det som är det absolut viktigaste för förarna? Ja, men här skulle jag säga att mycket nyckeln till banan har ju legat på linje. Just i och med att kommer man fel in på linjen från början så kommer man inte lösa den resten av banan. Alla kriterier är självklart viktiga, men och även stilen väger ju in väldigt tungt här när vi har en arenabana. Det finns det mycket poäng att hämta på och visa självförtroendet. För det kan vara skrämmande att dyka in mot en betongmur. Men här har man verkligen haft möjligheten att visa att man vet vart man vill. Nu har vi nästa deltävling och den kommer ju vara då i Karlstad. Även där kommer det vara ett arenaformat. Har ni någon tanke kring den banan och upplägget hur det kommer bli där? Vi tror nog att det kommer bli en snabbare bana. Och definitivt annan utformning på den. Så det blir en annan typ av utmaning. Men det blir som du säger, det blir fortfarande betong som förarna får passas för. Då ser vi hemskt mycket fram emot den andra deltävlingen då i Karlstad. Yes. Ses där.